5 enkla fusatricks alla kan lära sig. Let's go. Trick 1, pancake. Steg 1 på pancake är helt enkelt kicka upp bollen i luften, så lite högre. Placera sen din fot helt rakt på marken och låt sen bara bollen falla rakt ner på din fot så att den studsar upp och tar emot med kickande igen. Det är viktigt att din fot är helt rakt placerat på marken, så se till att få det rätt. Sen kan du även öva att bara placera foten på marken, ha bollen i handen och helt enkelt bara släppa bollen från händerna och låta den studsa på foten. Trick nummer 2, 180 drag. Det är ett väldigt enkelt trick egentligen. Sätt bollen mellan fötterna så att den verkligen sitter fast. Sen ska man bara rulla upp bollen längs med benet, så här. Samtidigt så ska man vända sig om ett halvt varv och bara trixa efteråt. Det blir alltså en 180, sen så man drar upp bollen längs med benet. Trick 3, crossover, fast sittandes. Steg 1, kläm fast bollen mellan dina anklar, kasta sedan upp den och fånga den igen. Så enkelt är det. Steg 2, gör samma sak fast med en kick emellan. Vad behöver man tänka på när man gör kicken? Slå den rakt ut. Annars blir det svårt. Ja, och jobbigt. Steg 3, själva crossovern. Nu är du redo då att crossa med ena benet och sen fånga den igen. Så enkelt är det. Nummer 4, infinity. Det är uppbyggt på en pullback och översiktsfinter. Och man kan egentligen göra hur många översiktsfinter som helst. Men riktiga infinity är 2 stycken översiktsfinter. En framför sig och en bakom sig. Steg 1, pullback och en vanlig översiktsfint. Det är väldigt lätt, gör bara en pullback, dubbeltouch på sidan, sätt ner samma ben och gör en översiktsfint med det andra benet. Steg 2, hoppa framåt med samma ben som du gjorde pullbacken med. Samtidigt som du gör det här, gör en till översiktsfint med det svaga benet, fast den här gången bakom dig. Det är ett ganska komplicerat trick i början, så man måste träna en del för att klara en infinity. Men när man kan det, så är det ett av de fetaste ground-moven man kan göra. Nice. Trick nummer 5, side bounce. Till att börja med ska vi helt enkelt slå upp bollen med ena foten och sen så kliver vi över bollen med andra foten. Samtidigt som vi kliver över bollen så ska vi sen låta bollen studsa i marken för att sedan slå till den igen med sidan av foten. Man studsar i marken och sedan upp. Vill du öva in sista delen så kan du helt enkelt släppa den på sidan av marken och sen slå till med foten på sidan av bollen, så kan du öva in det på det sättet. Det var alltså 5 enkla tricks. Alla kan lära sig, med lite träning i alla fall. Så välj ett trick, eller alla 5. Träna på dem och lär dig dem, så ses vi i nästa video. Hej då! Nice.